Bakgrunden är att vi ska göra ett nattanfall mot en flygbas. Men vi kommer inte iväg förrän på morgonen, så att vi startar i mörker. Och efter en stund så blir det dagsljus. Vi har 5 flighter. Hammer och Anvil är F-15i. Och Hammer ska slå ut landningsbanor och taxibanor med såna här franska anti-runway-bomber. Hela 12 stycken per kärra finns det. Anvil ska anfalla parkerade flygplan på olika ytor på flygbasen. När det gäller F-15E då, så är alla mål markerade som såna här offsetpunkter. Så att ni kommer kunna se det på, i till exempel navigationssystem och radar och sånt. Och ni får inom flighterna göra upp om vem som tar vilka mål. Så det har inte jag brytt mig om att liksom detaljplanera så. Så att man får liksom bestämma att ja, men jag tar brytpunkt 301 till exempel som är det. Och alla har upp till 4 mål då, delmål. Och det gäller även Joker, fast Joker har då F-18. Flygplanet har också 4 mål. Men där är de utmarkerade med brytpunkter istället, för jag vet inte om, jag tror inte F-18 har något sånt här offset-punktsystem. Och det gäller även där att det finns 4 mål och att man då inom flighten bestämmer vilket man tar. Så att alla har 1 mål var. Det är inte meningen att vi ska göra flera multipla anfall, utan vi slår ut varsitt mål och sen så är vi nöjda med det. Vi har även F-16 som flyger SID mot en SA2 strax nordost om flygfältet. Och SID Cowboy har 2 Harms var. Och, men där finns det ju bara 1 mål, eller ja, 2 om man ska räkna antalet radar som finns i själva systemet då. Det finns ju en spaningsradar och en målbelysningsradar. Målet där är ju egentligen bara att undertrycka systemet så att vi kommer förbi det. Sekundära mål är luftvärns artilleriradar på själva flygfältet om man fortfarande har Harm-robotar kvar. Sen har vi F-15C och F-14B som ja, inte eskort kanske direkt, men Offensive Counter-Air som går i förväg och slår ut eventuella fientliga kapp så att vi kan smita igenom. Uppdraget tänkte jag skulle gå till så här att UC lyfter först. Och sen vet jag inte om man behöver cirkla flygfältet och vänta, utan man kanske egentligen går in direkt och slår ut målen. Sen startar attackflyget i ordningen Cowboy, Hammer, Anvil, Joker. Så att vi flyger i den ordningen mot målet. Så att Cowboy då, som är SID, kommer först. Hammer stoppar eventuella flygplan från att starta. Och Anvil slår ut själva flygplanen. Och Joker då har som mål vapen och bränsledepåer på flygplatsen. Repeterar, skjuter på 215. Du hör summa 5, skjuter. Joker på 250. Vi tack som sist då. F-18 kan dra iväg efter Strike Eagle. Kvittigas då håller Joker i kortse. Nej, du kan dra iväg nu. Joker, I look at someone else. Shooter ready into the rabbit. Ready. The rabbit 4. Roterar. Ställ upp night vision på. Max 6. Kollar trim och lägger in oss på vad jag hoppas är den korrekta kursen. Stigning är 10 grader. Extern belysning är avslagen. Vi kan öka farten lite, vi har eget flyg över målområdet nu. Max fläkt. Jag har visuellt på radio 4 vid brytpunkt 2. Brytpunkt till brytpunkt 3 om 3, 2, 1. Brytet. Bryt. 3, 2, 1. Jag går upp lite på höjd och... så att vi kan köra dykanfall mot målet. Jag ser rökspelare klockan 12. Jag ser också. Har du vänster om taxibanan längst hitåt? Ja, det går till bra. Du hördes inte på 136. Repetera. Ja, du fattat. Vänster om vänster taxibanan. Har du fattat att det finns bad guys? Hitom. 75 någon finns plan på backen. Du drunknar i pappersrapportering. Push on. Sam. Ta ner lite. Fiendens luftvärn har vaknat. Okej. Röker det med utsikt till A i luften, bara så ni vet. Vart ville du anfalla? Jag tar bortom vänstra. Skippar på väg och tar hand om kappflyget som är fientligt. Så det, förhoppningsvis behöver ni inte bry er i det. Allt. Jag kommer anfalla det flyget ner helt enkelt. Det är tidmännan. Jag går in full fart. Eventuellt på större flygplan i fältet. Okej, jag vet dock inte vad som händer. Jag vet bara att jag tar fart. Kör du på vägen? Multipla bogies i luften. Bomber i väg. Dig, Skippy. Snart över gränsen. Jag missade. Jag går in för andra salvan bomber. Ser du dem på radarn? Yes, jag har dem. Jag kan joka en flagg till vilken rumma omkring en högerflagg med jag ska. Alla flights runt H4, vad det är för någon punktmål, om det är någon punkt av något slag. Så där finns det multipla bogies. Var försiktiga när ni närmar er. 20 citerar. Jag går in för anfall nummer 2. Jag har sikten på en platta med flygplan. Bomber iväg. Shooter 282 grader, 14 nautiska. Jag tror att där fick fan till buggy som är på väg klockan 12, kan vi testa. Det är två stycken buggies ganska nära. Rakt. Shooter Fox Free. Föröver finns den också. 250 grader, 5 nautiska. Closing in. Jag tar hand om klockan 12 först. Kan jag få någon vektor till något mål? För jag har nästan stund så jag kan ändå göra... Jag har visuellt trippel A över öknen. Airfix behöver hjälp. 262, 25 något. Jag tror jag ser honom. Airfix, har du dina funktionsskål? Nu tror jag faktiskt att Airfix tog sin verkar. Om man inte... Eller? Vart det manöver? Nej, han blev skadad. Det var någon... Ja, stash. Det är rart. Bekräftar, stash. Där måste vi shooter, final approach, Banersburg. För det var du som landade, eller hur? Det var jag som satte ner hjulen. Ja, då är ju allt väl med världen. Sen var inte vi röjt oss direkt i. Left Ramata Vid, shooter left active. Vid 300 pounds.